dagens Mix Megapol-plats. Är det så att det är absolut bäst där du är, så ring och tala om det för mig. 020 314 314. Äntligen morgon. Gry, Anders och vänner. Lasseman, dansken, även kallad. Hur skulle du förklara en dag i studion under långsamt? Äntligen morgon. Årets morgonshow. Jag tycker att det var lite för långt emellan bröstvårtorna. Äntligen morgon presenteras av sökspecialisterna under 1818. Upptäck nya Gina Tricot. 4 nya koncept, 4 nya stilar. Välkommen in.